Hur känns det egentligen att gå statens ärenden? Kör över ursprungsfolket här uppe. Kör över traditionella traditioner med renäring och fiske. Jag förstår att du inte kan se oss i ögonen. Kliv åt sidan. Ni försöker med era maktmedel att skrämma oss. Men ni förstår inte att vi inte är rädda för er. Åt sidan, hunden är i drift. Alltså ni blir rädda dubbelrönsor. Fitt! Det är inställd på det alltså. Skam.